Ruotsi, Sundling ottaa ohjat, Pärnäkoski ei putoa, Saksa hiihtää edessä, Grell hiihtää edessä, Grell on matkassa. -56 minusgrader, sägs det ha varit här när det var som värst. Detta är Nordens kanske kallaste plats. De 65 personerna som bor här har gångavstånd till Ryssland. Desto längre är det till närmaste bensinmack, där vi senast såg en människa. Men just innan vägens slut finner vi spår av liv. En sista utpost. Ei kannata lähteä nyt tuon reitin kautta tuossa, että niin ajaa vaan tuossa tuon kautta. Mutta se on hyvä, että vetää niin tuonne. Mulla oli tarkoitus itse lähteä tänään, mutta... Tuo mikä menee tuon reitti tuosta mettän läpi. Lite avsides. 7,5 mil till närmaste affär härifrån då. Till samhälle. Om du ska ha någonting. Så det gäller liksom att ha med sig grejer när man åker hit. Och resten får man härifrån och där som saknas står då. Här är man fri som en fågel, man får göra som man vill. I gränsbevakningens gamla byggnad har Matti hittat hem. Hans föräldrar var arbetskraftsinvandrare till Sverige på 70-talet. 9 år gammal tvingades han lämna Lappland för Hallstahammar. Han har vandrat längs världens många stränder. Men det har alltid funnits en längtan till kylan. Om man gillar det här så är det ett härligt liv. Det är många som vill, som kommer hit och skulle vilja leva så här, men de har inte mod nog. De klarar inte, de vet inte hur klarar man sig här länge, ett par dagar, ett par veckor, men man är här året runt. Så mod säger du? Ja. Nej, men när det börjar bli mörkt och när det är tyst och när det finns ingenting då är, och du är, och det blir strömavbrott och sånt här, då måste du kunna klara det. Och du kan inte hoppa in i bilarna, du kan inte dra iväg någonstans. Så det är ju, vi bor inte inne i samhället. Här måste man klara sig själv. Tuliko se Emma jo vai? Ei vielä ole tullut, ei. Nyt täällä näkään laittanut on pyykit kuiva. Miten meni? No, meni juuri helvetin hyvin. Joo. Hieno homma. Aivan turhaa lähteä Ruotsiin työnnästämään. Tää oli vähän niinku lähössä. Joo, niin. Onko se käynyt siellä aikaisemmin vai? Illan ensimmäinen esityneen. Lämmin vesi. Oi.